gullhöna är ett smeknamn på nyckelpiga, såväl på den som har 2 som den som har 7 prickar. Jag vet inte om någon nyckelpiga har fått ett smeknamn av en motorvagn. Men denna motorvagn kallas i alla fall gullhönan. Och visst har den flugit runt en del på Sveriges 3-fotarbanor med sina bevingade hjul. Klart är att nyckelpigor är betydligt vanligare än denna gullhöna. Även om de gamla järnvägslogotyperna gärna hade bevingade hjul förstås. Det gällde ju både statens järnvägar och enskilda järnvägar. År 1923 byggdes denna skapelse av Kalmar verkstad. Det är en korg av trä som är klädd med teak. Motorn är idag en rak 6 diesel. Men när den var ny motorvagnen, då var det en 6 bensin på 75 hästkrafter av det tyska fabrikatet NAG, Nationale Automobilgesellschaft. Och denna motor gick även att köra på bensol, idag mera känt som bensen, framställt ur stenkolstjära. Växellådan ska på den tiden ha styrts av tryckluft. Denna gullhöna har haft flera ägare genom åren. Först lystade den till namnet VGJ-X1 och sedan blev den VGJ-X101. Så hette den MÖJ 5 och så blev det SJ ELRBP 3823 för att sedan bli AGJ 101. Och nu står det VGJ 101 på det igen. Så cirkeln är ju med andra ord sluten. Denna nära 12 ton tunga, 10 meter långa och 250 centimeter breda nyckelpiga provflög på Kalmar-Berga järnväg. Nu är den ju nästan 100 år och bör ses som antik. Men teak har den ju hela tiden varit med tanke på dess korg. 1924 kom gullhönan till VGJ och först gick den i trafik mellan Nossebro och Skara, men snart så hamnade den istället på den mer trafiksvaga linjen mellan Nossebro och Trollhättan. Gullhönan kunde nog ändå, liksom i alla fall med dåtidens mått, flyga fram i spåret. Även om det var vanligt att personvagnen LSSJ 30, som ju också finns bevarad på AGJ, fick följa med gullhönan på flygturerna. Med tiden kom dock gullhönan att få flyga andra rutter. År 1944, mitt under brinnande krig, köptes gullhönan av den elektrifierade smalspårsbanan MÖJ, Mellersta Östergötlands järnväg. Just elektrifierade banor med 891 mm spårvidd blev nu gullhönans specialitet, då den blev elrevisionsfordon på MÖJ och fortsatte att vara detta även efter att SJ hade tagit över trafiken där. Snart var dock tiden med elektrifiering slut för före detta MÖJ, då SJ ansåg något som kan tyckas märkligt idag, nämligen att banans kontaktledning skulle tas bort och dieseldrivna rälsbussar skulle ersätta det elektriska. 1950-talet var en annan tid än den vi har idag. År 1957 hamnade därför gullhönan på Roslagsbanan som elrevisionsfordon. Roslagsbanan var ju då som nu elektrifierad. Roslagsbanan är förresten Sveriges idag enda kvarvarande smalspåriga järnväg med reguljär kommersiell trafik och ingår sedan 1972 i Stockholms lokaltrafik. År 1973 var det dags för gullhönan att flytta igen. Ja, den blev inte elrevisionsfordon på NKLJ, vilket den hade kunnat blitt med tanke på att denna bana också var elektrifierat smalspår med 3-fots spårvidd. Nej, den köptes av Antin Grävsnäs järnväg 1973 och gullhönan kommer då tillbaka till Västergötland. Men i vilket skick! Den var gråmålad och vissa fönster var igensatta och på taket fanns en arbetsplattform från vilken man skulle kunna serva kontaktledningen. Gullhönan vill verkligen inte att ni ska behöva se henne i detta hemska skick.
så det kommer det heller inte att få göra. Sedan Gullhörnan kom till AGJ har det arbetats hårt med att återställa motorvagnen till originalskick. Och detta arbete har pågått till och från under flera decennier. Motorvagnen hade ursprungligen 30 sittplatser och några extra fällsitsar. Och den hade dessutom toalett i ena änden. Och den var då körbar från bägge ändarna. Den har idag 4 ingångar och 2 gaveldörrar, som förr. Men den är endast körbar från ena änden. Och det finns heller ingen installerad toalett i den idag. Frågan är dock hur den exakt såg ut invändigt, då ordentlig fotodokumentation av detta verkar lysa med sin frånvaro. Men det är väl ändå rätt sannolikt att den har sett ut på ett liknande sätt invändigt som den gör idag. Körningen av Gullhörnan är lite speciell, då dagens raka 6 diesel har en växellåda som kräver dubbeltramp. Samtidigt så föraren måste stå upp och köra för att kunna se banan ordentligt framför motorvagnen under körning. Den har ett Littera X, denna motorvagn, trots att den är dieseldriven. Sedan slutet av 1960-talet har ju dieselfordon fått Littera Y och elektriska fordon Littera X. Ursprungligen handlade det dock om koppel. Och denna Gullhörna har ju ett koppel som passar ihop med andra lok och vagnar, Littera X. Till skillnad mot rälsbussarna, som ju vid denna tid hade ett annat koppelsystem som inte passade ihop med andra fordon och fick därför ett Littera Y. Den sitter fint, denna magnetiska nyckelpiga, på Gullhörnans kyl. Motorvagnen står ju oftast i museihallen i Anten, men ibland så är den ute och flyger och prövar sina bevingade hjul lite i spåret. Det krävs fyrkantsnyckel för att komma in i Gullhörnan och för att öppna dess skåp. Men det borde kanske finnas ett nyckelskåp i vagnen. För vad borde man bättre kunna förvara sina nycklar än hos nyckelpigan Gullhörnan?